Som ett led i att försvaret har börjat rustas upp så har också antalet skjutövningar ökat mycket kraftigt i Sverige. Mm, och skjutbanorna de ligger ju ofta nära områden där folk brukar vistas. Problemet är att reglerna runt dessa områden ofta ignoreras vilket faktiskt är förenat med livsfara. Vi Välkommen, överste Magnus är chef för Bodens artilleriregiment. Skulle vi börja med att klara ut Hur mycket mer kommer ni att skjuta nu de närmaste månaderna nu i sommar? Överlag kan man säga där att som, som precis som ni inledde, vi har ju gått från en, en period där vi har haft värnplikten vilande, vi har nu ökat vår värnplikt. Ja. Vi gör svårare, mer komplicerade saker. Och det gör Vi att vi övar mer regelbundet på våra skjutfält. Med, med, med skjuter, vi skjuter, kör fordon vi gör andra saker på ett sätt som, som de flesta inte är vana det inte minst på de plats där, där vi inte har funnits. Men, mm. <hör> normalt så övar vi regelbundet på våra övnings och skjutfält. Mm. Så Berätta, vad är det som ni har sett nu och vad är det som har hänt runt skjutbanorna? Ja, men vi ser ju det, en ökande eh, intrång. Eller det vi, man passerar helt enkelt de avspärrade områden. Vi, vi meddelar ju att de avlyste skjutfälten, vi stänger bommar, vi sätter upp varningsskyltar och så vidare. Men ändå så är människor inne på våra skjutfält när vi har avlyst dem, när vi har farlig verksamhet, skjutningar, sprängningar eller vad som helst. Och vi ser det mer och mer eh, regelbundet. Det låter ju livsfarligt. Det är livsfarligt. Och då skulle vi klara ut också att en del kanske tänker sig att en skjutbana är att ni, att ni skjuter prick, så att säga, mot en tavla. Och det är inte så, utan det här är ju stora fält. Precis, va? och man misstar sig oftast också. Man tänker att det, i mitt fall... Om man åker in någonstans, det är väldigt tyst, man ser inte en enda människa. Mm. Men, men vi skjuter ju kanske två mil därifrån, och då kommer en granat genom luften. som mm. och, och Det finns inga människor där, och det är inte meningen att som människor, det ska finnas. Du säger två mil, nu och det säger ja. något om vilka avstånd det handlar om och kanske också svar på en fråga som vi har här. Varför har man inte de områden? Det, det är helt enkelt en praktisk sak. Alltså vi har väldigt mycket skjutfält och de är väldigt stora skjutfält. Alltså de största skjutfälten är ju flera mil breda och flera mil långa. Det är ju enorma inhägnader som man då skulle säkerställa. Utan däremot så är de ju då skyltade. Alla infartsvägar är skyltade. Är skjutfälten stängda så finns det bommar. Det finns informationstavlor som talar om vad som pågår. Det finns alltid telefonnummer man kan ringa om man är så att säga, frågor är osäker som är runt var skjut och övningsfält. Men så här kan man veta, Vi har en, en karta här på de områden som det främst handlar om. Men, men så här kan man av misstag hamna på ett skjutområde? Är det så pass tydligt så att man vet att nu går man in på ett område Precis. där man om kan bli vi börjar med, med kartan. då. Det här är ett exempel på att de ställen där vi återetablerar. Här har vi nu så att säga, beslutat okay. och vi... vi har återinfört våra nya förband som vi haft och det innebär ju att människorna i omgivningen är vana att vi inte haft militär verksamhet där på 20 års tid. Mm. Visst, sporadisk verksamhet, men nu ökar ju både mängden och svårigheten som gör ju att man har vant sig att kanske kunna gå på skjutfältet, mm. motionera, cykla, träna och så vidare. Och, och, och att Och Man måste nu vara uppmärksam på, på de och de avlysningar som är kopplade till skjutfält. Mm. Men det, man kan gå in på ett skjutfält utan att man märker det? Nej, det skulle jag nog vilja påstå. Att då, då har man verkligen lyckats. det. För att, mm. eh, Kommer man efter någon form av väg så finns det alltid skyltar. och Rör man sig till terrängen så finns det skyltar som är utmärkta med jämna mellanrum. Det är ju inte ett avspärrat trots. De måste klättra men det över. Finns tydlig det information. finns tydliga skyltar mm. där, vart skjutfälten är. Plus uppmärkta på, på kartor, på gps, mobiltelefoner, vilken utrustning du använder. Du för mm. Får man röra sig på fälten när det inte är övning? Ja. Och, Och Hur det, vet man då om att det är övning eller inte, om man nu kan, vill kolla det i förväg? Ja, det finns ju två sätt, eller ett antal sätt, men det första är att man går in på vår hemsida. Försvarsmaktens hemsida, där finns alla skjutfält. Då väljer du det skjutfält du är intresserad av och där ser du vad som är öppet stängt och, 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 och vilken möjlighet det kan vara där. Och sen ser du det andra, saker, när du kommer till skjutfältet och ser är skjutfältet stängt, då är bommar stängda och det finns informationstavlor där du läser då, är det här området stängt. Mm. Och är man det minsta osäker, och det är liksom en av de pengarna de är väldigt tydlig här, va? är man det minsta osäker, då ska man inte gå in på fältet. Mm. För det är faktiskt förenat med livsfara. Ni ja. är på riktigt oroliga. Ja, alltså, jag, jag har sagt så här, och, och jag pratar med mina yngre befäljare när jag åkte hit. Va? De var väldigt tydliga med mig. Nu. Chef, nu måste du vara supertydlig när du sitter i tv. Där, mm. och jag har ju mentalt stött in mig på att jag, alltså, den här verksamheten är ansvar, Vi kommer döda någon. Så illa det. blir det inte nu. Så är det en fråga om jag eller min efterträdare eller någon av mina andra kollegor. Vi kommer ta död på någon. Mm. Det är en vädjan från er sida. Ja, helt absolut. Enkelt, det här. Och, och det är ju så att... För mig är det en, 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 naturligtvis en stor... Men, men för den drabbade och för vår personal... De är ju, varje gång när de är ute på så är de oroliga att någon inte håller sig till bestämmelserna. Mm. Mm. Ja, det är oerhört allvarligt. förstås. Vi hoppas att det här kommer att ge eko och att man måste vara extra uppmärksam när man är ute. Framförallt då i Östersund, Falun, Göteborg. Och... Absolut, absolut. Tack så mycket, överste Magnus Ståhl.